Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter. Det är jag som är Figgen. Det här är kanalen där vi testar mat och vi gör mat och vi lagar mat och vi äter mat och vi testar mat. I detta avsnitt. Pepparrot är skitgott tycker jag. Peppar. Det här är en 4, men med chips så blir det en 3. Mamma. När vi släpper våra klipp, ja, då är det lördag. Men min tanke var det perfekta fredagsmyset. Ja, normalt sett så brukar man ha till exempel lite chips, någon dålig film som har alldeles för mycket reklampauser och liknande. Till chips så är det väldigt gott att ha dipp. Därför tänkte jag att vi idag testar att göra egen dipp. Vad behöver man då? Jo, man behöver en bas. Yoghurt är en jättebra bas till dipp. Vi har valt den här för att den har en trevlig herre på sig som har startat en rätt process mot det här. Och då har vi valt yoghurt. Varför har vi valt den här då? Jo, för att den här herren, han har startat en rätt process mot det här bolaget. Man kan använda gräddfil till exempel. Man kan också säga yoghurt, men det är fel. Som att säga kex. Det heter kex. Punkt slut. Vi har chips, vi har yoghurt, men vi behöver smaksätta denna med något. Ja, varför inte lite sweet chili? Det är liksom en ganska klassisk dipp ändå. Så att vi börjar med att ta en skål. Sen tar vi lite yoghurt. Eller yoghurt, om man säger fel. Ta en matsked så här. Det beror på hur mycket dipp man vill ha förstås. Ta lite sweet chili. Vi är inte sponsrade så vi behöver inte säga vad de är. Sen bara gojsar man ihop där. Men jag tänker också så här att det blir ganska tråkigt med bara sweet chili. Så vi tar lite vitlök och peppar. Därför har vi vitlökspeppar. Dup, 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 dup. Och sen för den goda smakens skull så behöver man lite salt också. Så gojsa runt det här bara. Målet är vid varje chips så ska du få den ultimata smaken. Dippen är klar. Vi tar chips. Dippar. Gud vad gött. Men någonting som inte är gött, det är då smakerna som Thomas och Ida har valt åt mig. Nu kommer det till inga konstigheter momentet så att säga. Så vi tar en smak. Här känner jag något metalliskt. Oxskiva som är så gott. Vi öppnar upp det här. Fan vad ni är elaka mot mig. Alltså det här är så vidrigt. Det här luktar tonfisk. Det ska vara nötkött. Oxkött 60%, vatten, fett, stärkelse. Men det luktar tonfisk. Vi börjar med lite yoghurt. Vi tar lite av den. Fan, hur tänker ni? Och ska vi gojsa runt här och se om det blir en bra dipp. Det här är inte angenämt. Det är liksom kattmat med yoghurt. Salt och peppar. Vi tar lite peppar. Sen tar vi lite salt. Och så gojsar vi till det lite till. Det här är ju så jävla äckligt. Vi tar ett chips. Ostskivedipp. Oxskive. Då har vi alltså oxskivedipp. Oj, den var solid den här dippen. Mamma. Rekommenderas det här? Nej. Det gör det inte. Den kan vi diskvalificera på en gång. Det här var skitäckligt. Det var skiväckligt. Skål! Och då ska vi få en ny smak. Färsk pepparrot. Jag tycker pepparrot är gott. Nej, det är svårt. Vadå? Det är gott med pepparrot. Pepparrot är skitgott tycker jag. Peppar. Jag behöver någonting som har skit. Nu, Ida. Det var jävligt dumt av mig. Nu är det bara jag som ska äta det här, så att nu har vi redan malt i lite pepparrot. Vi mördar pepparroten så. Lite yoghurt. Pepparrot är en av de godaste smakerna som finns tycker jag. Så. Sen tror jag att den här dippen egentligen borde stå lite så att den suger åt sig smakerna. Det har vi inte tid med. Gud vad gött. Tar chips. Lite dipp. Den här rekommenderar jag. Om vi måste liksom få en skala. Det var en 1 vi gjorde först. Det här är en 5. Så nu har vi referenspunkter tycker jag. Pepparrot är ju awesome. Används alldeles för lite i matlagning tycker jag.
Nu tar vi en helt ny smak. Jag säger mer smör. Vissa säger mest smör. Det är som kex och kex där igen. Det här tycker jag är skitgott. Gud, det är så jävla gott det här. Skål! Ta lite yoghurt. Ta en matsked sånt här. Det är gött, så vi tar lite extra för den goda smakens skull. Det här tror jag faktiskt blir gott. Vad kommer mesmör ifrån? Vad är mesmör? Mesmör är ju då från Norrland. Det är vasslepulver, vattensocker, smörolja, vanilin och järn. Jag tycker om mesost också. Mesost. Käften. Vi tar ett chips. Testar vår dipp. Inte så pepparoten, men wobblar mellan 3 och 4. Det gifter sig inte jättebra med chips. Det här i sig är gott. Det här är en 4, men med chips så blir det en 3. En 3. Då är det dags för nästa dipp. Vänta. Jag är jättegris om munnen, måste jag. Det ser ut som du har vitt läppstift. Can I like this? Klipp. Då är det dags för nästa smak. Sambal oelek. Chili. Det är starkt. Vi tar bara lite grann. Det blir en ganska röd dipp. Vilket ljud. Sluta! Och så blandar vi ihop det här till Idas glada förtjusning. Jag är så elak. Chipsdipp. Det var gott. Men den sparkar tillbaks väldigt mycket. Väldigt behaglig eftersmak. Jag säger en 3 på den här. Det är en 3. Rekommenderas faktiskt. Nej, 4. Det här är en 4. Gillar man stark mat, perfekt dipp. Kör. En ny smak. En gammal favorit. Gud vad jag älskar det här. Den bara sprutar sås alltså. Fy fan vad det luktar. Alltså jag hatar det här. Men figgen, det är så gott med makrill i tomatsås. Det här är inte gott. Vi tar en halv burk. Det räcker. Och så kladdar det. Självklart. Det här är ingen bra dipchips. Alltså sorry Ida om du skulle äta det här sen, men det är runt och fint. Smaka fisk. Alltså det här med rökt fisk åt folk. Det kan vara gott. Det här är inte gott. Det är en unken smak. En 2. Gör inte det här hemma gott folk. Det kan skada er hälsa allvarligt. Om ni vill se mig äta mer makrill i tomatsås så har jag faktiskt gjort milkshake med makrill i tomatsås. Så länk kanske finns i beskrivningen på den. För att göra en ordvits ännu tråkigare så säger jag skål! Då ska jag göra den sista dippen, yoghurt. Sen behöver vi en smak och det är den sista smaken jag har. Och det är... det är ärtsoppa! Vad flyt jag har ibland alltså! Tumma upp för flyt med ärtsoppan. Vi får... Ida har sen till frukost. Det känns som väldigt lite yoghurt. Lite peppar. Och lite salt. Risken är... När vi har blandat ut saker med ärtsoppa tidigare, då har det smakat spya. Ärtsoppan i sig är skitgod tycker jag. Det är godkänt. Det var lite dipp. Alltså, jag måste faktiskt ta en till. Inte för att det är gott. Det är så odefinierat. Jag måste säga att det bara är. Du känner ärtsoppan någonstans. Men i övrigt så är det bara. Pepparoten, helt klart bäst. Den rekommenderar jag helhjärtat. Mesmör, den var bra. Sambal och leken var också väldigt bra. Makrillen var inte god. Oxbringan aldrig god. Ärtsoppan borde få en 3 då, för det var med. Det är bara ett mellanting. Det var inte äckligt, men det var inte heller gott. Ida vill att vi gör en ultimate dip. Vi tar en till skål. Skål. Och så tar vi lite av varje här. Sambal och lek. Nej, det är sambal och allvar. Det här var väl oxskiva. Den hittade vägen själv. Med smör. Det är pepparrot. Sweet chili, va? Det här kan ju inte vara gott. Vi tar chips. Det här var inte så tokigt. Väldigt mycket på en gång. Det var ganska gott faktiskt.
Vill ni ha en ultimat tip? Då gör ni som jag gjorde nu. Recept, det finns i beskrivningen. Glöm nu inte att tumma upp det här klippet. Glöm inte att prenumerera. Och glöm inte att... Glöm inte att kommentera, prenumerera och lämna den här lilla tummen upp om ni gillar det vi gör. Så ses vi helt enkelt nästa vecka i något helt annat. Hej! Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter när vi släpper det här, ja, de lördag. Men då undrar jag, vad är perfekt fredagsmys? Jo, det är lite chips och en riktigt god dipp. Därför ska vi göra dipp idag. Ja, men. Vadå då? Det är ju alltid först att säga hej hej lördag, sen så är det, sen så är det här också. Till det så behöver man ju en bas. Vi har valt yoghurt, eller yoghurt som vissa säger. Man kan säga potato, potato, tomato, tomato. Exakt samma. Men vad är det? Ja, skitsamma, skitsamma. Ja. Men det är bara 2 S, det är inte 3 S. Alltså är det mes-smör. Det är inte mess-mör. Det är som kex och kex där igen. Så vi ska... Fast även om det skulle vara... Man skriver aldrig med 3. Nej, det vet jag att man inte skriver med 3. Men folk som säger med smör, ja. Det är fel. Man kan inte utgå från stavning. Vad är det som gör att det kommer en konsonant? Ja, men eftersom det är smör. Det är ordet smör jag är ute efter. Så det är inte med smör, det är med smör. Jo, men alltså, med smör är väldigt äckligt. Det är det enda som är viktigt att veta. Det här är inte äckligt. När jag var mindre... Skulle jag välja en ingrediens, säger man, ett pålägg på mackan, då hade det varit det här. Det här tycker jag är skitgott. Mm. Gud, det är så jävla gott det här.